Alltså, jag tänkte faktiskt att ni skulle bli först idag. Det är ingen annan som vet vad som har hänt här, utan jag tänkte presentera att han är på nästan nyfödd och det är Jari Kaukonen. Faktiskt, det är ju Han har haft andra anbud också. Pelikan som jag har kvar.